De ville plocka ut Maduro och de var tvungna att ljuga för att kunna göra det. De fortsätter att ljuga om att styra Venezuela nu för att få den venezuelanska regimen och knarkkartellerna och de colombianska gerillorna att lämna landet frivilligt. Lägesrapport Venezuela. Idag är det den 9 januari 2026. I veckan som har gått har mycket hänt. För mindre än en vecka sedan så tog ju USA ut Venezuelas diktator Nicolás Maduro och hans hustru Cilia Flores. Och i Venezuela så blev vicepresidenten Delcy Rodríguez insvuren som interimspresident. Och där har de nu 90 dagar på sig att anordna ett extraval för att upprätthålla skenet av att de följer grundlagen. I USA så har Trump sagt att det är USA som ska styra Venezuela nu och de har sagt att det blir inga fler extraktioner utan den som sätter sig emot kommer att bli eliminerad. En bomb i huvudet i princip. I Venezuela har reaktionen bland chavistas, regimanhängarna, varit att de kan inte stå emot det här. Det finns ingenting de kan göra. Fullständigt meningslöst att försöka kämpa mot detta. Och därför så har de lagt ner vapnen. Milisen lämnat tillbaka vapnen de fått ut. Och gerillorna, ELN och FARC, ledarskapet för de gerillorna, de colombianska gerillorna som har varit i Venezuela i många år, lämnar nu landet. Det är vad som de säger till oss från Amazonas djungler. Och vad händer nu? Vad kommer att hända? I veckan som kommer så kommer Venezuelas oppositionsledare, nobelpristagaren Maria Corina Machado, att möta Donald Trump. Och nu ska vi komma in på lite analys. Jag ska inte säga för mycket för att med säkerhet så finns det folk som stödjer diktaturen som följer min kanal eftersom de vet mycket väl vem jag är. Men när vi plockade ut Diosdado Cabellos livvakt, han deserterade år 2018 och motståndsrörelsen smugglade ut honom. Och då hade vi chans att förhöra honom innan vi överlämnade honom till amerikanerna. Det var min gode vän som gjorde det nere i Peru. Men jag pratade också med honom per telefon och ställde några frågor. Och det som han kunde berätta då, det var ju att den han hade vaktat i 12 år och varit i innersta cirkeln för hans livvakt, Diosdado Cabello, som då var riksdagens talman och nu inrikesminister och polisminister. Livvakten berättade att han är chefen för El Cartel de los Soles, den militära kokainkartellen. Därför så blev det lite överraskande för oss när de överlämnade honom till amerikanerna. När vi överlämnade honom, ska jag säga, till amerikanerna. Och de skrev ett åtal mot honom. Han var inte under åtal innan, men han blev då en grand jury i New York gjorde en indictment mot honom. Men de satte att Maduro var chef för Cartel de los Soles och det visste vi ju att han inte var. Och vi visste att amerikanerna visste att han inte var det. Och när nu Trump börjar prata om att Maduro var chef för Cartel de los Soles och att de skulle gå in och ta ut honom. Och de åtalade honom i New York i veckan som gick. Och vet ni vad som hände? De drog tillbaka den åtalspunkten omedelbart i princip. De drog tillbaka det. Han är inte längre åtalad för att vara chef för El Cartel de los Soles. Så varför plockade de upp det? För några månader sedan så pratade de om att han var ledare för El Tren de Aragua. Och sen började de backtracka på det. Så här kommer analysen nu. Trump var tvungen att ha en justifikation för att gå in och ta ut honom. Han var tvungen att kunna ha någonting som övertygade Pentagon och militärerna om det. Trump hade haft flera militära ledare. Den som planerar aktionerna i Pentagon
sa upp sig. Han som var chef för flottan i Karibien sa upp sig. Han hade alltså problem med att få militärerna att lyda orden att gå in och ta ut Maduro. Så han behövde vad heter det för någonting? Ett rättfärdigande, ett svepskäl för att prata ren svenska. Han behövde ett svepskäl för att göra det. Och svepskälet var att Maduro var chef för Cartel de los Soles. Men i verkligheten så var han inte det. Chefen för Cartel de los Soles var hela tiden Diosdado Cabello. Och det är en kartell som har funnits sedan innan chavismen kom till makten. Och när Chavez kom till makten så var det ju med hjälp av militären. Så den här militära kokainkartellen har säkert varit behjälplig med att få Chavez vald till president och har hela tiden agerat under skydd av den här diktaturen. Men nu så är Diosdado Cabello rädd. Han har aldrig varit speciellt modig. Han är känd för att vara en fegis. Och när han har ett tv-program varje onsdag som heter Con el mazo dando, alltså slå med klubban betyder det i princip. Och det spelades alltid in inför publik och så. Och han var alltid väldigt utmanande och morsk. Men för 2 dagar sedan han spelade in det så var han ensam i en liten studio och väldigt mjäkig. Han vet att han står härnäst på tur. Så vad var det som hände förresten? Jag kan ju ta på och berätta för er att det finns 4 maktgrupper i Venezuela, eller fanns. En var Nicolás Maduro Cilia Flores som är uppbackad av Kuba. Den är nu eliminerad. En annan är bror och syster Rodriguez. Och nu är det Delcy Rodriguez som är interimspresident. Och hennes bror är... han har någon position också. Jag tror han är riksdagens talman nu. Och sen den tredje fraktion är arméchefen, militärchefen Padrino López. Och han och Delcy Rodriguez var det som konspirerade och gjorde förräderi mot Nicolás Maduro. Och fick ut, på det viset tillät amerikanerna gå in och plocka ut Nicolás Maduro. Men det var bara delar av militären som la ner vapnen. Det var några som sköt tillbaka och de blev snabbt eliminerade. Resten såg att det var ingen idé att göra motstånd. De enda som gjorde rejält motstånd det var den kubanska livvakten. Och det var hundratals som dog. Även en del civila. Men framförallt så gick planen alltså ut på att göra en massa oljud. De bombade den civila flygplatsen motsvarande Bromma i Sverige, La Carlota, för att det skulle bli oljud. Men där fanns egentligen ingenting att bomba utan det var bara för att göra oljud. Och flög in med, jag tror det var 8 helikoptrar eller något sånt där. Det var ett litet antal. Men det är specialhelikoptrar, det är inga vanliga. Utan det är en specialgrupp, Delta Force, som har mycket speciellt utrustade helikoptrar. Så flygplanen som de har i Venezuela, ett antal, några få gamla F-16 och Sukhoi 30 tror jag det. Alla de satt startberedda och klara på, de har väl omkring 5 flygbaser i Venezuela. Och ingen fick tillstånd att flyga därför att flygvapnet var med i konspirationen. Flygvapnet, flottan och nationalgardet var med i den här konspirationen och hjälpa amerikanerna att ta ut Maduro. Det var bara armén som inte var med på de noterna efter vad jag har hört. Så, och armén är de som hjälper Cartel de los Soles att smuggla knark. För det är guvernören i delstaten Táchira, Freddy Bernal, som är den som tar emot drogerna från ELN-gerillan, de som höll mig gisslan där. Så nu är det de som är kvar och nu måste de se vad 17 ska de göra. Vi vet ju vad de är och amerikanerna vet vad de är.
Så om de inte lämnar Venezuela så riskerar de att få en bomb i huvudet de också. Så därför håller de på att lämna landet nu. Men som sagt, varför sa de att Maduro var chef för El Cartel de los Soles när de visste att det var en lögn? Ja, som jag sa, Pentagon behövde en justification. Det var därför. Och nu så kan vi fråga oss, varför säger Trump att USA ska styra Venezuela? Jo, den enkla förklaringen är att om Trump kommer att styra Venezuela så finns det inget utrymme, ingen chans för dem att göra motstånd, för de har sett den enorma militära övermakten som USA har. Och i Venezuela har de inte drönare. De står helt försvarslösa mot det där drönarkriget som amerikanerna gjorde mot dem i lördags. Så om däremot den venezuelanska oppositionen tar över och USA drar sig tillbaka, oppositionen har absolut ingen militärmakt. De har ingenting, de har inte byggt upp någonting, det har inte gått därför att man måste ju ha hjälp av omvärlden för att kunna bygga upp ens en liten polisstyrka. Kan inte ens köpa en pistol utan hjälp av omvärlden. Eftersom det finns internationella regler mot vapensmuggling. Så det går inte ens att köpa en polispistol utan tillstånd från ett annat land. Så därför är oppositionen totalt maktlös. Och det enda de kan hoppas på, det är ju att ta över den militärmakt som regimen har i Venezuela. Men den militären är ju helt infiltrerad, var ju helt infiltrerad av Kuba, men de har nu börjat dra sig tillbaka dem också. Så därför så behövs det i en övergångsperiod hotet om militärt våld från USA. Men nu kommer vi in på den andra sidan av myntet. Detta är ju helt oacceptabelt för Trumps kärnväljare, MAGA. De är ju helt emot att USA ska vara inblandad i andra länders inre angelägenheter. Så Trump, och för att tillfredsställa dem så måste ju Trump framställa det som att USA kommer att tjäna pengar på det här och USA kommer att ta oljan för att vädja till low information voters, låginformationsväljare, de som inte vet så mycket. Det betyder ju inte att de är dumma, det är bara att de är oinformerade. Och då måste man liksom tala till bönder på bönders vis, som det heter. Men i veckan som kommer så kommer Trump att ha ett möte med Maria Corina Machado. Och det är nog mycket som händer. Det är som de säger, sanningen är krigets första offer. Och här är mycket spel för galleriet. Och det handlar om att få diktaturen och motståndarsidan att inse och att tro att motstånd är meningslöst. Så att man slipper gå till krig. För det som hände nu, det var ju inget krig, det var bara en extraktion. Även om det var hundratals som dog. Det är min analys som jag ser det, att det bästa scenariot är att de ljög om att Maduro var chef för Cartel de los Soles för att kunna ta ut honom, därför att hade de tagit ut den som verkligen var chef, Diosdado Cabello, så hade de ju påverkat maktbalansen i Venezuela förvisso, men till nackdel för drogkartellen. Men Maduro leder ju också kokainsmuggling. Så att, och då i maskopi med Kuba och Daniel Ortega i Nicaragua. Så det hade ju inte förbättrat situationen att ta ut Diosdado Cabello hade ju inte förbättrat situationen för demokratin i Venezuela på något kännbart sätt. Men att ta ut presidenten och kasta in landet i en sån kris som kräver åtgärder och val och omorganisation. Nu har de provocerat fram händelser som det nu gäller att försöka styra åt rätt håll.
Och det verkar ju som om de i Venezuela som är kvar, chavismon håller på att kollapsa och lämna ifrån sig makten gradvis. Och de kommer så småningom att tvingas lämna ifrån sig makten helt, sägs det, heter det. Så vi får se hur det går. Men det är nog det som är orsaken till att det har hänt som det har hänt. Att de ville plocka ut Maduro och de var tvungna att ljuga för att kunna göra det. Och de fortsätter att ljuga om att styra Venezuela nu för att få den venezuelanska regimen och knarkartellerna och de colombianska gerillorna att lämna landet frivilligt. Uppdatering sista minuten. Igår kväll så skulle de ha släppt de politiska fångarna i Venezuela och det gjordes inte. Nu kom informationen om varför. Det var Diosdado Cabello som förhindrade det. Och det kan man ju förstå, för det är hans enda förhandlingschip att ha gisslan, politiska fångar med vilka han kan förhandla. Så där är situationen nu. Nu är det slut för idag. Men följ min kanal, subscribe, för jag kommer att fortsätta informera. Tack!